Sjöet 68 år 2009 anmäldes 1,4 miljoner brott i Sverige. Antalet uppklarade brott var 528 000. Hur stor andel motsvarade det? Så titta. 1,4 miljoner betyder vi har 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Okej, kan vi väl göra. Sen ska vi titta på A. Antalet uppklarade brott. Hur stor andel är det? Så har vi andelen. Är lika med delen. Med 528 000. Dividerat med 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Ni kan väl skriva också 528 000. Dividerat med 1 400 000 betyder det. Så får jag 0,377 och det är cirka är den där. Multiplicerar jag det med 100% så får jag 37,7%. Ungefär 40, jag vet inte vad det säger eran. 38% står i eran facit, så 37,7%. B. Tar en annan penna. Säger B till oss. 0,164 promille av alla anmälda brott var mord, dråp eller misshandel med dödlig utgång. Beräkna antalet brott av denna typ. Så vi ska ha andelen. Är 0,164 promille. Den är motsvarar 164. 0,164 10 upphöjt till 3. Alltså promille är det. Så med 1000. Okej. Och vi skulle räkna, den här är vår hela tiden. Okej, vi skulle ha räknat delen. Så har vi, delen är hela. 1,4 multiplicerar 10 upphöjt till 6. Multiplicerar med andelen så har vi 0,164 dividerat med 10 upphöjt till 3. Så om man räknar det så har vi 1,4 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Multiplicerar med 0,164. Så har jag där nu. 229. Har jag där. 229,600. Dividerar med 1000. Så får jag att det är 230. 29,6. Eller 230. Stycken då, som blev, ja, brott var mord, dråp eller misshandel med dödlig utgång. Det är väldigt många, med tanke att vi är bara cirka 10 miljoner i Sverige. Ett annat sätt att räkna så har vi, skulle ha 100% eller A. Promille pratar vi om nu, därför det var promille motsvarar 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Och sen x, det vet inte vi. Nej, ju, det vet vi. Andelen ju, det vet vi. Så det är 0,164 promille. Då har vi x där. Så har vi x. Dividerat med 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Är lika med 0,164 dividerat med 1000 ska det vara där. Förlåt. 1000 10 upphöjt till 3. Eller 1000. Så om vi multiplicerar båda led med 1,4 multiplicerat med 10,6. 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Varifrån kommer 10,6? 10 upphöjt till 6 ska det vara. X är lika med. Ser ni att det är exakt samma som vi har gjort här.
Så får vi, om man räknar den där, så får vi 229,6 eller 230 stycken.